Då ska vi se här på B. Jag skriver ett gemensamt så sådär. X upphöjt till 2. Det kan jag skriva som X multiplicerat med X. Och 2X, det är ju 2 multiplicerat med X. Och faktorer som finns både i täljaren och nämnaren kan jag förenkla bort. Så kvar här blir ett X i täljaren och en 2 i nämnaren. Sådär.